Förarplatsen är tydlig, lätt avläst samt av hög kvalitet. En anpassningsbar 7-tums TFT-färgdisplay ingår för att öka körglädjen. Displayen visar inte bara vanlig information såsom färddator och radion utan också navigatorn, multimediasystemet samt hjälpmedel för körning. Displayen kan anpassas personligt med ett stort utbud av symboler och färger. Brun, blå, röd och grön. LED-staplar visar bränslenivå och motorns temperatur. På ratten finns reglagen för färddatorn. Handsfri-telefonen. Samt knapparna för farthållaren. Innertaket öppnas och stängs automatiskt. Eller manuellt med reglaget på främre takpanelen. Sätena ger en bekväm sittkomfort och ett bra sidostöd, vilket begränsar sidorörelser. Beroende på utrustningsnivå ställs de främre sätena in. Manuellt eller elektriskt, med reglaget på sätets sida. Beroende på version går det att få eluppvärmning för de främre sätena. När tändningen är på, tryck på knappen för stolsuppvärmning på det sättet som önskas uppvärmt. Den inbyggda indikeringen i knappen tänds. Tryck på knappen igen för att sänka temperaturen. Ett tredje tryck stänger av uppvärmningen. Värmen regleras automatiskt och stängs av när önskad temperatur uppnåtts. Höjd- och djupjustering för ratten hjälper föraren att hitta en optimal körställning. I mittkonsolen finns en 7-tums liggande pekskärm samt växelspaken. Beroende på version har Kadjar en automatisk parkeringsbroms som kan dras åt elektriskt när motorn stannas eller vid parkering. Parkeringsbromsen aktiveras inte vid standby-läge för bilar med stopp och start. När den automatiska parkeringsbromsen används visar instrumentpanelen meddelandet parkeringsbroms på samt symbolen för parkeringsbromsen tänds samt indikeringen i reglaget lyser. När bilen körs iväg lossas parkeringsbromsen automatiskt.